Den kan jag hoppas till, den kan jag hoppas till. Min fia ville med, ja, min fia ville med. Till kant på mig, min vän, jag har min frien hem. Och visst jag gick ett halv och kommer jag nog hem igen. Jag vaktar ingen fare som mina är här hos mig. Men alla Danmarks pior till skolan och mig. Och här på mina slåss som tapre landsoldat. Min fader og min mor, min fader og min mor, de sagde disse ord, ja, de sagde disse ord. Når dem vi skulle på, de krigen måtte gå, dem skal som bøje markerne og vent skal kasse slå. Ja, det er netop derfor, vi alle må have sted.